Ja, klart man får sin tankeställare, så är det. Men, och det här var i La Grave och det var ju uppvisståkarnas mäckar. Jag tror att det är fortfarande väldigt brant och smalt. Sådana här nedfarter som går. Och det är en upplevelse att vara med. Ja, här har du. Här är La Grave. På den här sidan. Och här har du då Les Alpes där vi bodde. Så då får man åka livssystem upp hit. Och så får man åka ner här. Ner hit. Ner för de här branta. Ner till själva La Grave. Sen då tog vi den här linbanan upp hit. Och då går den dit. Sen är det en släplift upp hit. Det var här det började snöa här in när vi kom här. Så vi kom upp hit och så ska vi ta oss hela vägen här på glaciären. Ner dit. Och det var den biten som var ruskig. Men som sagt fick vi hjälp med snöskoter. Ja, där är det inte brant utan det är ju nästan toppen uppe i glaciären så det är ganska platt. Du får staka det fram helt enkelt. Mm. Vi hade släppt av guiden nere i La Grave och skulle ta linbanan tillbaka upp och vidare till Les Alpes. Så råkade vi ut för en snöstorm på vägen upp. Och när vi kom upp till själva ändstationen uppe där vid linbanan slut, då satt en kille som sa att ni måste skynda er bort till nästa liftsystem för att ta oss ner till på andra sidan. Och det är inga lifter som går utan då får man staka sig för hand. Och ingen belysning uppe där utan det är nät som markerar var man ska åka och kolsvart ute och snöstorm. Det kändes obehagligt. Så han som var sist på ändstationen vid liftbanan, han kom med skoter så att han kunde guida oss i mörkret och i det där kaoset. Så vi tog oss ner till nästa kabinbana ner till Les Alpes. Och det slog om bara på 5 minuter så här snöstormen. Så att det var obehagligt. Då var man inte så kaxig. Nej, oftast är man ju inte det med naturfenomen. Nej, jag har väldigt respekt för naturens under det rejäla krafter. Den kabinbanan öppnade de upp. Han ringde ner och sa att det var några stycken som ville ner. Så då startade de upp linbanan igen så vi fick åka ner i den istället för att åka i. För det hade varit alldeles för farligt. Och på vissa ställen emellan de här 2 stationerna uppe på berget så som sagt det var ju bara pinnar med nätgrejer då. Och på andra sidan, vi tittade ju på vägen upp, ställde vi oss och kikade och då stupade det ju ner en 200 meter. Lätt ner bara. Och vi hamnade på fel sida i snöstormen så att det var som sagt tur var att han kom med skoten och hjälpte oss. Ja du.
86 kanske. Då var Robert Aschberg, Expressen. Frågade om man fick ta kort på oss bara. Sen skrev jag han det där. Mm. Men om det är 86 eller om det är... Jag vet inte fler gånger. Nej, det var december. Svenskarna var inte så populära på den tiden. Mm. Ja, alla var väl inte stökiga så. Nej, Chamonix. 90. Chamonix. Jag läste Alps. Också läste Alps. Sex. Vad har du gjort? Känslan är ju... Du hinner inte reagera förrän snön släpper. Och då... Klart det blir panik, det blir det. För man har ju sett mycket lavinfilmer där folk hamnar under och det är väl ingen höjdare. Planerna innan, ja det vet jag väl, det var ett gäng som började spåna på att åka utomlands, åka skidor istället för runt backarna här. Och tog en bussresa ner. Med Lion Alpin så. Det var ett gäng som åkte mycket skidor i början på 80-talet. Runt backarna här runt Falun, Bjurs, Sälen, Romme. Sen tänkte vi att vi skulle ta en resa utomlands till Alperna. Då samlade vi ihop ett gäng på, tror vi var 7 eller 8 stycken som åkte buss ner till Sant Anton i Österrike. Sen har vi gjort många andra resor nere. Vi har varit, vi har varit i Chamonix i Frankrike, i Italien. Vi har åkt upp visst, La Grave, Frankrike. Vi har varit i Les Deux Alpes, som jag tror ligger i Frankrike, jag är inte säker. Kan ligga i Österrike också. Men vi höll på i stort sett, ja vad höll vi på, 5-6 år och åka tillsammans, hela det här gänget. Nere här är mina pubskidor ifrån Sant Anton. Ett pubmärke på dem. Som jag köpte där nere. Det var lite roligare när det var olika färger. Sen har jag även åkt monoskidor. Och det här har en gammal klasskamrat till mig och en känd konstnär, P. Grön, som har målat den här åt mig. Så det är ganska roligt att åka. Då står de här fjäxorna ihop. Andra eller tredje dagen vi kom ner så snöade det så mycket så att det ramlade nog ner uppåt 2 meter snö. Dagen efteråt så var de flesta backar avstängda för pist, för att de skulle i ordning backarna. Jag tänkte så att det kommit så mycket nysnö så ville vi åka lite Purdon. Vi
inte åka i de preparerade backarna. Så att vi tog ett sidspår ifrån preparerade backarna, så att vi kom väl några 100 meter på sidan om där, och då när vi åkte på skrå här då släppte snön. Vi klarade oss bra, vi rasade ner en 20-25 meter kanske. Sen tog det stopp, och då vände vi direkt och åkte in på de preparerade backarna. Vi höll oss till dem resten av veckan. När vi hade åkt hem efter veckans slut så gick det nog en och en halv vecka, tror jag, innan den stora lavinen gick i Sant Anton, som gjorde så att jag tror att det var en 20-30 som omkom. Och det var samma sida där vi hade vårt hotell eller boende. Men det hade inte gått upp ända upp till där vi bodde. Men så att det stoppade 50 meter nedanför vårt hotell. Och det var många svenskar som omkom i den lavinen. Det berodde mycket på att det kom så mycket snö när vi var nere där. Och sen kom det ytterligare någon meter, tror jag. Så jag tror att de mätte upp snödjup uppe på Rändel upp till 4,5 meter. Snödjupet då när vi var där. På pjäxorna sitter det är om man skulle hamna under snön. Mm. Så de som kommer man säger räddningsmanskapet, de har grejer som de för över snön. Och då hör de att de får att det piper då i deras mottagare, och då kan de gräva och eventuellt hitta folk som ligger där. Jag tror inte att den utlöses under snön. Jag vet inte riktigt hur den fungerar, men jag tror att den känner av någonting, den maskin de har. Och det är ungefär sådana som guldletarna går på, eller sådana på stranden med en sån här metalldetektor. Då. Så någonting känner de av. Vad det är, det törs jag inte svara på. De har inte många minuter på sig för att hitta den. Jag tror att du kan klara det högst 10 minuter. Folk har ju legat under längre, och då har de ju haft luftfickor då. Men är det så att du blir helt bara inpackad i snö, så då ska det gå inom några minuter bara innan. Det är mycket roliga minnen därifrån.